12, 13 och i matet B och 12, 17 i matet A. Då säger den, vilka belopp ska stå i de tomma vita rutorna? Okej, så jag hoppas att ni ser att den här och den där rutan som de vill att vi ska sätta an och lägga talet eller värde. Okej, 2000, tar man ut 3800 så blev det negativ 1800. Men ringde hon, pappan eller mamman kanske, så mamman satt in 2500, hur mycket som är kvar. Det är det 700 då, kvar, kronor. Och sen festade ännu mer, så blev det 1000. Så uttag 1500. Så fick man igen. Och den här personen verkligen har ont om pengar. 2000 i behållning först och sen tog ut 3800, det är därför det var negativ. Och sen satt på 2500, antingen om det är en ungdom så ringde föräldrar eller kompisar eller sånt som sätter in 2500. Dessvärre om man har ringt sådana sms-lån, då är det väldigt dyrt. Då fick man 2500, så blev det bara 700 kvar. Men sen festade igen, så blev det för mycket igen då, 1500. Så det finns 800 igen som måste betalas till banken. Ser ni också att det är ganska rött? Oftast är det när det är negativ eller lån så är det rött. Så ni får tänka, kanske inte bara kasta kvitto när man tar ut pengar. Kanske ni måste titta. Det som finns i kvitto. Så att ni har kontroll på er ekonomi.